Tjena Max Nyman och välkomna till en ny Scrap Mechanic-video med Toffe! Hallå eller! Det är så faktiskt att Vägverket var så himla nöjda med vår insats på den där Berdalbanan som vi klarade att göra en minut innan öppningstid. Så de hade en idé, ett litet projekt de hållit på med som de ville att vi ska vara med på. Det projektet innebär att de vill lägga till bomber på i princip varenda bil. Så istället för att en bil ska liksom, om en bil krockar så blir den liksom skrot. Och då är det ju onödigt att det ligger skrot på vägarna. Så Vägverket tänkte att kan vi inte integrera en massa bomber i allas personbilar? Så att om de krockar istället så kommer de avfyras och spränga bort allt skrot. Så att de slipper anställa städpersonal för att ta bort den bilen. De blir ju bara dummare och dummare de där. Ja. Var ska det sluta någonstans? Så då tänkte jag att det finns ju två stycken väldigt trogna snubbar som har faktiskt lyckats åka på deras gator som liksom kan testa den här funktionen då. Men de vet inte riktigt hur snabbt bomberna sprängs. Så helt enkelt, vi ska bygga en personbil nu som vi kommer kunna köra på den här långa vägen. Och det finns en liten linje där borta. Och precis vid den linjen så kommer bomberna aktiveras. Och efter det så ska vi försöka komma så långt som möjligt. Och det var det Vägverket sa. Ja. Så och, helt enkelt, den som kommer längst vinner ju. Ja, exakt. Och de visste inte riktigt vem det var som skulle göra det. Så de valde oss båda istället. Och då tänkte vi att vi kunde göra en challenge av det. Så hit it, Toffe! Hit it! Det är en klassiker där. Ja, det, alltså den är fortfarande imponerande. Fast jag har sett bättre. Jag gillar den ändå. Ja. Den är så jävla grym. Okej, så runda ett. Vi har lite regler och vi har lite change of game rules här. Det kommer vara så att vi kommer köra bäst av tre, eller bäst till tre. Ja. Och det helt enkelt betyder att vi kommer ta och bygga en bil på 10 minuter som vanligt. Men när vi väl kör sen och båda testar så här bilar så är det den som kommer längst tjänar ett badkar. Och när det en person har tre badkar så har den vunnit. Ja. Och anledningen varför det är badkar är bara för att det är det enda objektet i hela spelet som inte kan sprängas. Och vi vill inte att våra poäng ska sprängas iväg. Nej du, har man väl fått det så jävla håller man hårt i det. Ja exakt, även om det är ett badkar liksom. Oh, en fundering. Ja. Klumpen kan inte vara inkluderad i det här va? Kom här, vi springer bakom lastbilen. Vi måste snacka i en rum. Okej, okay, jag kommer. Man måste nog ha med sig klumpen hela tiden. Och den måste sitta löst i bilen. Du får aldrig ta ett poäng utan klump. För då blir klumpens poäng i det totala ogiltig. Ja, jo exakt. För då har du inte använt klumpen genom hela din vinst. Okej, okay, så vi har snackat, jag och Toffe. Och vi har kommit fram till att man kan ta ett klumppoäng. Men om man ska ta ett klumppoäng så måste alla dina vinster, alla dina tre badkar måste ha varit med klumpen. Är det en gång du inte har med dig klumpen, då har du inte haft klumpen med dig genom hela din vinst, vilket gör att det blir ogiltigt. Så du kan ha med dig klumpen, men du måste ha med dig varje gång. Då kör vi igång nu. Okej. Okay. Nu måste man faktiskt skynda sig lite grann, för att vi har fan inte mycket tid på oss. Och vi måste få ihop en bil på första, annars har ju den andra en bil redan liksom. Och det vi kanske borde nämna också. Jag nämnde inte det före bara för att det behövdes inte introduktionen. Men vi har våran bomblingar så här som ni kanske märkte. Vi har liksom redan färdiga plattor som vi bygger ifrån. Och man får bygga om plattan om man vill. Det gör ingenting så sätt. Men precis under det här så finns det en sensor som kollar efter en grön mållinje. Och det är så den ska aktiveras. Men vi kommer också behöva sätta dit våra egna... vad heter det? Våra egna spudguns. Bara för vi märkte att de tar en väldigt konstig plats. Så därför är det bättre om vi kan låta personen som håller bilen köra vart den platsen ska vara istället. Beroende på hur man bygger sin bil. Ja, men precis. Och jag bygger en flygande gubbens bil. Den tekniken har du hört förut va? Nej, den var faktiskt ny. Ja, ny teknik alltså. Du har inte hört den tekniken alltså. Nej, tell me more about it. Det är en väldigt fin teknik. Svensk teknik som jag kom ihåg precis. Ja, okej. Så den är inte beprövad liksom? Jo, den fungerar helt klart och tydligt. Vi hade också en regel att bilen måste ju... Eller ja,
rent tekniskt sett måste inte vara liksom ett block ovanför marken. Sensorn, alltså. Men det är bra om den är ett block ovanför asfalten, bara för att annars kommer din bomb vara högre upp i ditt fordon. Och är den högre upp i ditt fordon, då är det inte bra. Hur fan ska jag lösa det här då? Ja, det är ju bara vinna så har du löst det. Du får ju alltid låta så jävla enkelt alltid. Ja, men det är väldigt lätt. Du bara vinna så är det klart. Nu har jag en racerbil här. Du har redan fått igång det. Jag har inte ens igång bilen. Och det är 5 minuter kvar. Jag har fan inget tid med detta. Jag kommer hinna precis. Alltså det här kommer gå så jävla bra. Fan, vad det går dåligt här du. Alltså hur kan du fejla med att bygga en basic bil? Det har vi väl gjort. Men det, alltså, gånger, vi, det är ju ingen basic bil. Det var racerbil. Fan, klara att åka snabbt du vet. Jag måste tänka om alla mina omtänkelser. Jag har inte tänkt på hur man bygger en racerbil till det. Jag bryr mig inte om speed. Jag är inte så här fartåre som du är. Det här vet du. Nu, det är bara maxa motorn. Det är det enda som gäller. Men jag tror fan jag har hittat något som kan funka här alltså. Vad fan är det ännu sämre om du säger massa sådana grejer? Oj vad snabbt den går. Jävlar, det här kommer jag vinna på. Så jävla snabbt alltså. Oh, good luck to you alltså. Ser du inte att det är gubbtekniken? Huvudet här fram, du vet. Huvudet? Ja, det, om man kollar uppifrån ser du som en gubbe som är glad och hoppar av glädje. Ja, typ. Jag tror jag är klar nu faktiskt. Jag är nog också klar faktiskt för test 1. Fast jag är nog mer klar än vad du är. Ofta vi pausar time innan 10 minuter är klara. Ja, oh, det kanske var dumt. Man kanske skulle använda det sista i och för sig 20 sekunder. Ja, din tur. Hej! Ja just det, vi har inte varandra säten på. Det kanske var en dålig idé. Ja, vi borde ha en regel också att man måste ha den andra säten på. Ja, ah, fan vad härligt. Jag kommer ju spränga sådär helvete. Det var en garanterad explosion också. Det är inte liksom... Lite grann. Okej, fan. Jag är redo alltså. Det är bara skönare. Ja. Vad fan är det här för jävla skit? Det är som du inte ska slå över. Jag slog över bara. Du har blivit diskad här. Du nuddar inte målen. Fan, varför ska jag alltid ha så snabb motor för? Du kan testa igen. Vi kan göra så här. Du får 3 chanser på det att i alla fall nudda målen. Startlinjen. Nej, så startlinjen. Hur mycket ens bomben att ha 4? Jag har praktiskt har inte ens börjat åka än. Nej, det är falskt. Jag tror det är en skitdålig resa. Det är alltså bra. Jävlar vad darren är. Nej, du åkte inte över den igen. Men varför? Har du ens kopplat in den här alltså? Ja. Vänta, jag måste kolla varför den inte... Ska jag fylla i mittendelen också då? Det kanske är att den har svårt att plocka upp det. Ja, det kan vi också göra. Okej, då provar vi till försök. Ja, då är det dags igen. Då hoppas jag att den här gången att det ska gå. Alltså, ja, det nu har den börjat spränga i alla fall. Oh! Jag fick en score. Jag fick i alla fall någonting. Hälften när du kör iväg. Du hade motor och bara sin sida. Den åker, kommer den? Den kommer tillbaka. Den hoppade perfekt över också. Den här måste vi döda, annars kommer det bli kaos ju. Okej, okay. Så yes. Då har vi reparerat. Toffe har fått sin score. Nu är det dags för mitt score. Och jag körde ju på en safe-teknologi. Så att jag menar ju inte att jag ska åka så jättesnabbt nu. För min teknologi går ut på att du skulle fejla. Ja, det var inte långt ifrån. Hade jag flygit över där och inte fått den att smälla i backen, då hade jag fått 0. Ja. Oh, din är bred alltså. Du har inte mycket att vingla på. Nej, men meningen är att den inte ska vingla. Ass. Men det gick inte ens sönder. Nej, men du för vi har inte ändrat sensorerna av min, nej. Okej, det var den bilen där. Typ såhär, vad är det för knapp att hålla på och pilla liksom? Nej, men vad fan! Men då kommer den spränga så fort jag lägger ut den med den där ung. Varför skjuter den? För den är ikopplad. Det ska vi se, vad fan har jag för sensor? Vänta. Nej, men det är rätt. Den är rätt, ja, hur fan kan den spränga sig då? Om du lägger ut din, sprängs den direkt då? Jag hoppas inte det. Då måste jag bygga om den helt och hållet till nästa här. Ja. Jo. Okej.
Jag fick inte lika bra. Vänta, den aktiveras inte ens. Det kanske räcker med att bara ta bort color mode och sen tillbaka in igen. Let's go. Ja. Nu. Där. Wow. Nej. Oh. Yeah. Yes. Bam. Helvete vad gött. Ja, då kör vi runda två. Och den kör igång. Klara, färdiga, kör. Där, klick. Nu ska jag göra en liten design korrigering här, va? Alltså jag tror att det här kommer bli, vi kommer behöva vinna 3 gånger genom att vara den bästa föraren. Jag tror inte det är bättre att ha en bättre bil. Ja, fast om du bygger en bil som är safe. Alltså det kanske inte går att köra en supersnabb bil. Det bästa är ju bara om den är safe. Det är det enda jag har tänkt på min. Ja, det gick där, tyckte du. Det gick också dåligt. Ja. Folk är klara för att vi inte kör design femman. Men för att vara ärlig så glömmer vi av det majoriteten av tiden. Ja. Så det är anledningen varför. Men det ska passa in också. Det ska liksom vara en anledning till att ha den. Ja, jag funderar ju på om jag skulle ha så sensorer som svängde fordonet ifall jag var för nära kanten. Åh, den är farlig du. Ja, den är riskabel. Tänk om du får fnatt. Nej, min plan var ju att ha hjul som tryckte emot räckorna hela vägen. Så att den aldrig kunde åka i sidled, men jag tror inte att den funkar alltså. Jag tror också det är en risky business. Väldigt risky business. Alltså jag tror ändå att jag typ är klar för ett till test. Du får vänta mig. Oj, där var ju min bil klar va, så att, och en minut kvar, långt innan. Vänta, jag måste ju fan spara den också innan den exploderar. Det blev fan jävligt mycket snyggare än vad det var innan. Den här, eller den. Shit, nu är det slut. Oj, jag stängde av den innan jag stängde av den andra. Okej, nu är runda två. Vem kommer vinna nästa badkar? Alltså jag känner ju ändå att jag kommer ha två badkar efter den här. Oh yes! Det fan, jag hatar att du är först. Jag ska nu kontrollera att sensorn är som den ska. Så mycket jobb för att typ bli sprängd i luften liksom. Ja, men vi måste ju liksom hedra, vad heter det? Vägverkets regler liksom. De tycker det är viktigare att dra ner personalen än att folk ska dö på gatorna liksom. Uppenbarligen. Okej, är du redo? Alltså det är så jävla dåligt. Ja, jag är redo. Ja, det är sprängd i sallet. Men vad fan, varför då? Nu har jag gjort allt. Som går att göra. Nu är den rätt om den kan vara rätt. Vad svårt att få iväg bilen att... Ja, där du. Ja, det var fan ett bra försök. Kolla där. Åh, vänta, jag måste bara ta bort min bil. Den håller på att muppa här igen. Jag kom lite längre i alla fall. Ja. Jag är nöjd. Då kör vi. Mm. Bra, han börjar snett. Slår av. Yeah. Nej! Yes! Yes! Det går bra nu alltså. Det går bra nu. Ah, nu har du två vakar. Vinner du nästa gång så vinner du hela. Oh yeah. Så, ja men. Jag vet inte. Ska jag vara lite iskall i magen och inte röra min bil överhuvudtaget? Eller ska jag liksom göra någon typ av tweak på den? Alltså om du har en bra bil så vem fan skulle röra den? Du borde röra den. Jag kan bygga en skithäft störtbur kan jag göra. En störtbur? Ja. Vad är det? Typ en roll cage. Alltså en ram i bilen så att göra att om du rullar på tak så går inte taket sönder. En störtbur. En sån typ som alla racebilar. Vad är det? Jag var precis det. Alltså fan. Makaroner. Vad är det? Men vad, ingen vet ju fan vad en störtbur är. Jo, skriv i kommentarerna. Alltså, det här är fan well known stuff. Är det well known stuff? Ja. Fast man kan inte lita på kommentarer också, för att de skriver att de vet även om de inte vet. Ja, det är fan sant. Kan du tänka att jag hittade ett vinnande koncept redan från första start? Det är fan helt otroligt bra. Ja. Nej, nu vet jag inte om du ska snacka så mycket längre för att mitt vinnande koncept är precis byggt nu. Jag tror inte riktigt på att du kommer greja det i alla fall, ser du. Så jävla skönt det känns att ligga i framkant. Jag har ingen press på mig.
Du, jag har alltså, ett vinnande koncept nu för fan. Fan har du gjort? Har du... Nej! Har du tagit min idé? Det var exakt så där jag tänkte göra. Fan, jag måste också göra det. Jag har 7 minuter kvar. Det fungerar skitbra. Ja, jag misstänkte det. Fan, gjorde jag inte så där från början för. Jag kommer vinna! What should I do? What should I do? Då är det bara pimpa den och sen vinna. Om jag vore du så skulle jag inte vara lika säker. Det är ju trots allt min idé du har använt. Du vet ju hur det brukar gå. Jo, fast du har faktiskt haft någon bra idé någon gång. Jag kan inte komma ihåg när och jag vet inte hur. Och jag kan inte riktigt komma ihåg ifall det faktiskt hände. Men någon gång måste du ha haft en bra idé liksom. Alltså det ser ut som en dammsugare här. Som en racebil som folk kommer åka med på motorvägar liksom. Ja, inte fan är det någon racebil i alla fall. Ja, men den här veckan då... Det går att köra med i alla fall. Ja, det är det enda kriteriet du har. För det är ganska lätt att nå. Ja, okej. Okay. Är du redo? Mm. Jajamän. Då pausar vi tiden. Och det hade ju varit så gött om jag fick köra först igen. Och bara briljera. Där! Kom igen! Yes! Aj, fan också. Ja, då får vi se om den där funkar eller inte. Ja. Okej, okay. Är du redo? Ja, det här, jag är spänd nu. Jag är jävligt spänd. Ja. Okej, då kör vi. Oh, rulla! Ah! Det där gick fan inte bra. Yes! Yes! Alltså, det här innebär ju att jag vann. Fast du har ju inte klarat den. Du kanske går ännu sämre för dig. Ah, ja, det är fan sant. Jag ska ju få 3 poäng, ja. Ja. Det var därför jag kom på systemet. Det var för att vi skulle slippa sådär. Fan, ibland funkar inte hjärnan rakt av. Här kommer det. Sanningens ögonblick. Denna hjul är inte tillräckligt långt ut för att den ska kunna rädda dig. Kom igen, kom igen. Jag kommer sätta rekord. Oh! Oh, du fick ändå det bästa. Fy fan, ofta du fick 3 raken. Jävlar, jag är så jävla bra på det här spelet alltså. Känn dig bränd. Det är inte ett spel i verkligheten. Jag gick precis i konkurs. Gjorde du då? Men vet du vad? Vägverket älskar mig för att nu har jag egentligen kommit på någonting som fungerar. Och du får inte ens komma in på kaffe hos dem längre. Ja, alltså det är väldigt fritt från skräp förutom hela din bil som ligger fram. Och måste vara på gång och jobbar with. Miljövänligt alternativ. Alltså, i min bil så låg det kvar en bit på vägen efter jag sprängde. I din bil så ligger bara hela bilen på vägen framför. Så även om någon kom, även om de skulle åkt framför dig så hade de ändå inte kunnat fortsätta åka. Nej, inte nog med att vägverket måste laga vägen efter också. Utan det ligger fortfarande skit kvar. Det är så alltså, dubbelt så dyrt för dem. De har fan inte bra idéer. Jättemång. Men det spelar ingen roll. Du vet du vad, jag ska sätta dit min sista trofé här som kommer göra att jag blir fan. Kolla här vet du. Alltså fan. Det är till och med bakom mellan 3-0 Marcus. Fan alltså. Ja, okej, du fick poänget. Är du glad nu? Jag är så jävla glad, det gör ont i munnen till och med. Ja, fan, det gör inte ont i munnen för mig. Även om jag är susled. Ja, tack så himla mycket för att ni kollat. Tummar upp om du vill se mer. Och tack så mycket till Toppen som var med. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra, hej då. Hej då.